Vissa av oss upplever dem obekväma. Andra anser däremot att det inte behövs. Och en alldeles för stor del av oss äger inte sådana alls. En räddningsväst som man inte klätt på sig har aldrig räddat ett människoliv. Kunde det vara annorlunda? Visa vattenmärkets kraft. Klä på dig räddningsvästen och försäkra att även de du älskar gör detta. Trafikkommissionen.